Välkomna tillbaka. Nu ska vi stila upp den här arma sidan också. Och sidan ser ut så där just nu. Så det vi kan börja med är väl att fixa till så att vi får en bakgrund, tycker jag. För bodydelen på dokumentet så ska vi nu ta och fylla i lite saker. Till exempel vill jag ha en background image. En bakgrundsbild vill jag ju ha. Jag har ju hittat min fina bakgrundsbild. Och den bakgrundsbilden som vi kallar för bakgrund.jpg, den vill jag ju ha liggande på min sida här. Eftersom det här är en bakgrundsbild som ska sträcka sig över hela sidan så finns det en del andra saker. Jag vill ju inte att den ska repetera sig. Det vill säga background repeat är no repeat, det vill säga den ska ligga still och fast på sidan här. Jag säger background attachment bara för att den ska ligga still på sidan. Background attachment fixed. Vidare så vill jag ha en positionering utav den här som ska vara centrerad på sidan. Center. På det sättet så utgår bilden ifrån mitten på sidan. Om vi sparar och tittar på hur sidan ser ut nu så ser vi att vi får en bakgrundsbild på sidan och den här bilden ligger i mitten. Men det jag vill göra är att sträcka ut bilden så att den tar upp hela utrymmet. Så, tillbaka till stilmallsfilen så säger vi helt enkelt background size. Jag kan berätta hur stor den ska vara. På höjden ska den vara 100% och på bredden ska den vara 100%. Det vill säga den ska ta upp hela ytan utav skärmen. Vidare så vill jag kanske använda mig utav en font på den här sidan. Låt oss säga att vi skriver att vi vill ha en 13 punkter stor Gill Sans på min sida. Om inte Gill Sans typsnittet finns så kan vi överleva med Verdana. Och om inte Verdana finns så låter vi operativsystemet välja ett Sans Serif typsnitt. Jag vill använda mig utav ganska lätta bokstäver. Just den här Gill Sans typsnittet lämpar sig ganska väl över att vara ganska light, tycker jag. Vi kan väl se vad vi har åstadkommit än så länge. Som vi ser så tar bakgrundsbilden upp hela ytan och eftersom jag har satt att bakgrundsbilden är 100% så kan jag skala om fönstret på alla möjliga håll och bilden i bakgrunden fyller automatiskt ut hela skärmens yta i vilket fall, oavsett hur stort eller litet det blir, så fyller den alltid ut ytan på skärmen. Texten blev också korrekt. Den är ganska light och fin, den här Gill Sansen. Men det finns ju lite mer jobb kvar att göra på den här sidan. Jag har ju en layout div som jag definierade som en ID layout. Och därför är det då en klass som jag ska referera den till i min stilmall. Jag vill ha en bakgrundsfärg på min sida. I alla fall på layout-delen. Jag vill ha en bakgrundsfärg som är en ganska ljus färg. EEE. Stämmer. Jag vill spesa upp hur bred sidan ska vara. Låt oss dra till med något jämnt och fint på 1000 pixlar exempelvis. Vi kan nu titta på hur den ser ut sidan. Sådär. Jag ser tydligt att jag fick en bakgrundsdel på själva textmassan här. Min layout stämmer fint här. Det jag vill ändra är att jag vill placera det här layouten i mitten så att sidan blir centrerad så att säga. För att lösa det där så skriver jag att marginalen till vänster ska vara auto och marginalen till höger också vara auto. På det sättet lurar jag webbläsaren så att säga att placera contenten i mitten på sidan. Ni ser att den kommer i mitten och oavsett hur jag skalar om så kommer contenten att alltid vara i mitten utav sidan.
Headern tycker jag låg lite för nära contentdelen på sidan, så vi tar väl och lägger till en liten header-tagg, och där kan vi helt enkelt säga att jag vill ha en liten marginal på 15 pixlar ner till sidan. Där fick vi en liten marginal neråt. Nästa sak. Jo, contentdelen skulle vi kunna titta på också. Contentdelen av dokumentet vill jag sätta lite saker på också. Jag vill ha den att contentdelen ska finnas, och sen bredvid contentdelen vill jag ha min sidebar. Så om jag säger att bredden på min contentdel är dra till med 70%, och den här ska då flota till vänster i bild. Så nu ligger ju contentdelen inne i min layout. Layouten är 1000 pixlar och jag säger att contentdelen är 70% bred. Den är då 70% av den som den ligger inom. Contentdiven ligger ju innanför layoutdiven. Så om jag säger att contenten ska vara 70%, så blir den 70% av sin förälder, det vill säga 70% av 1000. Cirka 700. Observera att jag säger cirka 700, för det blir inte 700. Vi kan väl titta på hur det ser ut än så länge. Här ser vi att contentdelen tar upp ungefär 70% av sidan, och det finns lite mera jobb som vi ska göra, men där har vi en början på att få våran contentdel och vår sidebar-del. Men sidebar-delen är jag inte direkt nöjd med. Det finns några saker som jag vill ändra även för sidebarens del. Jag vill ha en liten annorlunda bakgrundsfärg på sidebaren. Låt oss säga att vi tar och drar till med en bakgrundsfärg på D0, D5, D9 exempelvis. Den blir lite mörkare. Efter det så vill jag berätta att bredden på min sidebar ska vara 20%. Och där vill jag dessutom att den ska flota till höger. Det kommer att bli höger om jag inte skriver något, men jag tycker om att vara tydlig med det där. Jag vill ha en liten border på den här också. Låt oss dra till med en pixel solid, lite gråaktig. Jag kan skriva grå med bokstäver så vi kan byta lite skrivsätt på det här. Lite marginaler på det där. Nu ska vi då skriva marginalerna, och det kan vi göra på några olika sätt. Jag kan skriva margin kolon, för nu vill jag sätta marginaler upp till och ner till och höger och vänster så att säga. Upp till så vill jag ha en marginal på, ja, vi kan skriva på det riktiga sättet förresten, så bryr oss inte om det där. Marginalen ner till, marginalen ner till vill jag ska vara en 20 pixlar. Sen så vill jag ha en marginal till höger på 20 pixlar. Efter det där så vill jag ha en liten padding till vänster. En padding på 10 pixlar och padding på högersidan också på en 10 pixlar. Kan väl se hur det ser ut än så länge. Så där, här har vi faktiskt en yta för admins här, och det här för admins, det är ju det som ligger i min sidebar. Vi ska snygga till den här sidebaren lite grann, men det kan vi ta och spara lite. Här ser vi att vi har ju massvis med text som finns faktiskt i fot. Och det har olyckligt nog ramlat upp och lagt sig både här och där. Så vi kan ju behöva stila till våran footer en aning också, tycker jag. För footerns del, så vad vill vi åstadkomma med footern då? Ja, dels så vill jag först och främst säga clear both. Eftersom jag tidigare har mina floatar som ser till att flyta sidan åt höger och vänster så att säga. Om vi nu säger clear på foten och så tittar vi på skillnaden blir.
Vi ser nu här att vi fick en tydligt avgränsad del här och det här nere foten börjar. Texten som fanns tidigare i foten, i och med att den inte var clearad, så fyllde den på med fototext där det fanns lite plats över. I och med att contentdelen var 70% bred och sidebaren 20% bred, så blev det ju några pixlar i mitten här, en 10% ungefär. Och de här 10% då placerade webbläsaren lite text i. Clear är praktiskt när man ska hålla på och lugna ner det här floateriet som man har sysslat med tidigare. Clear nollar ut dessa floatar. Man skulle kunna säga att det blir som om du skriver i Word och trycker på Enter, då liksom börjar de på nytt stycke så att säga. Mer saker vi vill göra med foten. Ja, jag har ju en bakgrundsbild som jag vill använda mig av. En bakgrundsbild som heter footer.jpg. Den bakgrundsbilden vill vi använda, och bakgrundsbilden som jag hade där, den vill vara ju ganska avlång. Jag vill att den ska bara repeteras i x-led. Så jag säger background repeat och repeat i x-led, det vill säga bortåt höger så att säga. Utifall det finns någon plats över så kan vi ju faktiskt safea lite grann och sätta en bakgrundsfärg på det där. Exempelvis 30 C5 D4. Ni börjar ana att jag har skrivit upp färgerna, va? Eller? Bredden på min fotter i alla fall, den behöver jag inte skriva upp. Den är 100% bred och då är den då 100% av sin förälder som är 1000 pixlar bred. Jag vill ha en lite mindre fontstorlek i den här. Låt oss säga att jag vill ha en fontstorlek på 80% av föräldern. Det vill säga 80% av vad föräldern har för typsnittstorlek. Och den var ju 13 punkter om jag inte minns helt fel. Jag vill ha lite padding upp till toppen där också. Låt oss dra till med en 100 pixlars padding upp till. Och så kan vi titta på hur det ser ut. Det är som bekant foten vi håller på att greja med, så vi tar väl och tittar på hur foten ser ut. Och vi ser att vi fick mindre typsnitt här nere och vi fick lite marginal här uppe också. Allt väl än så länge. Inläggena kan det ju vara dags att börja titta på nu. Här ska vi ju ha massa inlägg. Vi kan väl ta och skriva en ny post här bara för sakens skull då. Testinlägg. Här kan vi skriva massa saker. Det här är en manuell variant av Lorem Ipsum kan man nästan kalla det. Jag tar och kopierar det några gånger så vi får lite mer wall of text och så publicerar vi det där. Då får vi ett nytt inlägg som ser ut sådär. Och vi ser nu att vi har två stycken inlägg här, men de är ju inte direkt separerade. Det syns ju inte direkt ens att det är inlägg. Jag känner på mig att det är lite stildags för inläggen på våran sida. Inläggen definierade vi ju i form av class. Om vi går tillbaka till våran loop så ser vi ju att contenten refererade vi till med ID. Då använder vi alltså brädgården i stilmallen. Inläggen definierade vi som class, så istället för att använda brädgården för att referera till den så är det då med class en punkt vi använder istället. Vad vi vill då ändra för någonting vad det gäller inläggen? Ja, jag vill till att börja med ha en liten annan bakgrundsfärg på inläggen. Låt oss ta till med en D0, D5, D9, samma som vi har i foton. Jag vill ha en liten border runt mina inlägg också. Låt oss säga en pixel, solid och gray. Så har vi en liten gråaktig form på den där. Observera nu här förresten att gray som jag skrev här uppe fungerade, men det ska vara gray med ett A för att vara helt korrekt. Nu är den som vanlig felstavning så båda två fungerar, men rätt ska vara rätt.
För varje inlägg vill jag ha lite marginal ner till så att jag liksom tydligare ser var inlägget slutar någonstans. Så jag tar väl och lägger en liten marginal nedåt på en 20 pixlar ungefär. Sen vill jag inte riktigt att texten ska gå helt ut åt vänstersidan också, så vi tar och lägger på en liten 20 pixlars marginal där också. Så där, nu ser vi lite tydligt var inläggen börjar och slutar så att säga. Tycker vi har börjat bra med det här. Det är lite mer saker som jag vill snajsa till. Rubrikerna till exempel på mina inlägg vill jag ta och titta på. Så vill jag titta lite grann på metadelen också. Om vi tar och börjar med rubrikerna då, så heter ju de inlägg rubrik, va? Om jag inte minns fel så heter det inlägg rubrik. Och för inlägg rubriken så vill jag då ha en liten annan bakgrundsfärg. Låt oss säga att vi har en background color på D929AA till exempel, drog han ur mössan. Det är den här lite rosaktiga färgen som jag faktiskt har snott rakt av ifrån kulor som jag använde tidigare. Nu vill jag ha en font på det där också. 18 punkter och sen så vill jag ha något speciellt kul typsnitt. Jag vill inte använda något av de här vanliga typsnitterna. Det jag gör då är att jag tar mig till Google. Google is my friend. Vi tar och surfar till google.com/webbfonter. Jag vill använda mig av några roliga fonter här och på Google så finns det en hel del kul fonter. Jag vet om att det finns en som heter Russo One som skulle passa fint för den här. Jag trycker på Quick Use och får reda på hur jag gör för att använda den här. Vi scrollar ner en aning och ser att längst upp ska vi klistra in den där raden. Så vi tar väl och kopierar den där raden. Tar oss till webbläsaren och uppe i våran header-fil. Där tar vi och pastar in det där. Vi har nu gjort en i header-raden, lagt till att vi ska använda oss av ett visst specifikt Google-typsnitt. Yes, tillbaka och läser fortsatta beskrivningen. I CSS-filen så ska vi då skriva in att vi vill använda fonten Russo One. Jättebra! Så vi hoppar till våran stilmall igen. Och fonten som vi vill använda är ju Russo One, heter den här fonten. Om något skulle gå tokigt med det här så kan vi safea med att använda Verdana. Och om inte heller Verdana finns så tar vi något sans-serif-typsnitt som webbläsaren föreslår. Färgen på den här, vi kan väl dra till med en helvit och så tar vi och sparar och tittar på hur vår sida ser ut just nu. Som vi ser så fick vi då en lite tydligt definierad header på, eller rubrik på vårt inlägg här, och vi kan väl kalla det här för en början till att stila upp det i alla fall. Det är inte speciellt vackert när man håller på att stila upp det. Någonting som jag vill ha är en liten textskugga på min text. Jag skriver text shadow och skuggan som jag vill använda ska gå 2 pixlar i högerled, 2 pixlar i nedåtled. Den ska vara 2 pixlar lång och färgen på skuggan kan vara lite mörkgrå så där. Jag tyckte dessutom att fonten som vi använde där blev väldigt fet, så vi tar väl och drar till med en liten lugnare font weight. Vi kan väl ta och lighta upp den där en aning. Känner att lite padding runt det där kan ju vara på sin topp också. Nu ska vi skriva padding på ett nytt sätt förresten, så kan ni lära det också. Jag skriver 5-0. Om jag skriver padding 5-0 så innebär det femman här uppåt och nedåt, så vill vi ha 5 pixlar.
Vänster och höger vill vi ha noll. Det här är ett kortare skrivsätt för att få in, ja, för att kunna beskriva paddingen lite kortare helt enkelt. 5-0, det är samma sak på margin också förresten. Femman betyder uppåt och neråt. Nollan betyder vänster och höger. Så nu har vi då lightat upp den där en aning tycker jag. Annars så vill jag inte använda mig utav några marginaler, så vi säger att alla marginaler ska vara 0 pixlar stora. Metadelen på inlägget förresten, när vi ändå är här, lite mindre text på det här. Inlägg meta, dra till med en font size på 80% till exempel, och då är det 80% av föräldern på det här. Titta hur det ser ut nu. Så där har vi fått en liten förändring här, bättre eller sämre, det återstår att se. Det ser verkligen fruktansvärt ut nu, men som sagt, vi är inte klara med det här. Vi har en liten del väg att gå kvar. Den här inläggrubriken här förresten, den ska ju gälla för H2-taggen där. För att vara riktigt petiga så kan vi säga att den dessutom ska gälla för rubriken också. Rubriken i form av en länk. Om vi vill ha rubriker borta i sidebaren så kan vi säga då att för sidebaren, där har vi brädgården, sidebarens H2-rubriker ska den dessutom gälla för. Och om vi har länkar i form av rubriker borta i sidebaren så vill vi då använda även det på länkarna. Om vi vill ha ett stycke som vi har här och vi vill att det här stycket stilinformation ska vara giltigt för flera olika saker, så separerar vi dem som ni ser här med kommatecken. Här har jag definierat att inlägg rubrik H2, inlägg rubrik A, sidebar H2 och sidebar H2A. För alla de här fyra stycken vill vi använda just den här stilinformationen. Vi kan väl spara och se hur det ser ut nu. Där fick vi en klar förändring. Inläggena börjar se trevliga ut. Jag tycker däremot att vår sidebar behöver lite arbete på sig. Så vi hoppar väl till stilmallen och kikar upp sidebar-delarna här. Nu när vi ska jobba här, vi tar väl och scrollar upp till sidebar-delarna här i dokumentet. Om vi nu ska jobba med det här dokumentet så kan vi väl titta på vad vi har gjort för någonting. Besökaren tittar på sidan på det här sättet, men vi som utvecklare tittar ju knappast på sidan på det här sättet. Vi är ju intresserade av just det, visa sidkälla. Här är koden som jag har producerat. Som webbutvecklare är det väl kanske framförallt den här delen jag är intresserad av. Här ser jag till exempel att jag skapar mig en sidebar. Sidebaren är gjord i form av listor. Jag ser ett list-item där och jag har en UL och jag har en LI. Så allting i sidebaren är gjort i form av listor. För att snygga till sidebarens utskrifter så behöver jag alltså titta på listorna i sidebaren. För dessa listor då så innehåller ju de här listorna en punktlista och den där punkten vill jag inte gärna ha kvar, så för sidebars LI vill jag då ändra lite grann, och för LI så vill jag då säga att list style type ska vara none. På det sättet så tar jag bort punkterna ifrån den här listan. Vi kan väl spara och titta vad som händer. Vi ser att punkterna försvann ifrån våran lista där och jag känner mig redan lite gladare. Typsnittet däremot kan vi ta och minska ner en aning. Låt oss säga att vi tar en typsnittsstorlek på 90% där. Spara och titta. Här ser vi att vi fick en lite mindre typsnittsstorlek på det där. Det är inte dit jag vill dra uppmärksamheten direkt, kanske till sidebaren.
Jag tycker att vi behöver lite marginaler på de här listorna för att få det riktigt, riktigt bra. Så för Sidebar UL, som är den som hanterar alla tänkbara listor i den där, så vill vi då lägga på lite marginaler och padding. Paddingen till vänster kan jag väl säga är en 20 pixlar, och sedan så vill jag då ha lite marginal nedåt, därför att det kommer att komma lite fler sådana här listboxar, så då vill jag kunna separera dem en aning. 30 pixlar ungefär kan vi väl ha nedåt. Sparar och tittar och ser att vi har faktiskt åstadkommit någonting som är en klar trevlig början här. Här har vi våran footer och vi har alla inläggen som är tydligt markerade. Vi ska ta och skriva ett inlägg kanske och testa lite grann med bilder, tänkte jag. Men vi tar och gör en ny post som vi kallar för badboll. Och så kan vi skriva en liten text. Här kommer en riktigt fin badboll med Barbapappa. Och så vill vi då infoga en bild här. Så det vi gör då är att trycka på den där knappen. Vi kommer till bilduppladdaren och jag har en bild på min dator. Så from computer väljer jag och så drag and droppar jag in en bild på en badboll. Och det här ser bra ut. Som vi ser här så kommer WordPress att automatiskt resizea den här bilden. Och det här ser väl jättebra ut, så vi tar väl och trycker insert into post och så publicerar vi och tittar på hur vårt inlägg blev. Och här har vi då en väldigt vacker badboll. Om vi trycker på våran badboll, den blev inte alls vacker förresten, jag tycker den blev lite stor och så vart den kantig och ful och den vart inte alls bra förresten. Ska vi ta och välja en annan boll? Det tycker jag i alla fall. Vi trycker på inlägget. Nu har vi bara det här inlägget aktivt. Edit post för att editera den här posten. Trycker på bilden och delete-knappen. Då ska vi då hitta en annan bild att infoga istället. Där, nu har vi en annan boll här. Vi trycker på upload-knappen. Drar in den nya bollen. Så där. Och inserta den in i posten. Så trycker vi på uppdatera inlägget och så kan vi titta på hur det blev nu. Här har vi en betydligt vackrare boll av typen PNG, så vi har en alfakanal på bakgrunden här. Om jag trycker på bollen däremot, då blir det ju inte riktigt så snyggt som jag hade hoppats på. Det är lösbart med en plugin, så vi tar väl oss till vår dashboard och tittar på våra plugins. Som ni ser nu så har vi inga plugins installerade, så vi tar väl och letar fram våran kära Fancybox. Och trycker på install. Det som händer är att Fancybox laddas hem ifrån webbsidan som innehåller alla de här. Och så aktiverar vi pluginen. Fancybox är en av dem som är jättebra att vi har berättat var någonstans VP-head slutar. Därför att Fancybox kommer att skriva information i vår header. Om vi tittar på våran sajt nu igen så ser vi att om vi trycker på bilden så kommer den upp i en Fancybox. Det där var ju en klar förbättring tycker jag. Vi kan göra det ännu bättre under settingsmenyn, nej förlåt, under vad har vi det nu igen? Nu glömmer jag av mig här. Kom på en grej. Den jag ville ha, det var ju inte Fancybox för WordPress. Så vi tar och avaktiverar Fancyboxen och delitar den. Det var ju inte Fancybox jag ville ha, utan det var ju Fancybox för WordPress. Så vi tar väl och söker på det där igen och hittar. Där har vi den, Fancybox för WordPress. Den tycker jag är ännu bättre. Så Fancybox för WordPress tar vi och installerar istället. Aktiverar det där pluginet. Så nu är Fancybox för WordPress installerat. Vi kan nu ta oss till sidan och se att vi har
en lite annan WordPress eller en liten annan fancy box effekt på den. Den zoomar in och såna här fina grejer. Vi kan ta oss till just det här pluginet. Där har vi under settings fancy box for VP. Här har vi massa olika grejer. Vi kan då välja vilka typer av animeringar vi vill använda oss av på den här och ja, hur den ska hantera sig och allt möjligt sånt där. Så just det här pluginet är så seriöst gjort att vi har massvis med inställningsmöjligheter här. Om vi tittar på våran sida så har vi ju en sidebar här borta och den sidebaren gjorde vi ju i form av en widget-yta. Så vi kan väl titta på widget-delen här. Här finns det en del olika widgets och eftersom vi nu har gjort en widget-redo yta här borta så vill vi ha en kalender. Så bara vi drar in en kalender och tittar den för min, vi kallar den för min kalender till exempel. Om vi vill ha de senaste kommentarerna, då har vi inga kommentarer, de senaste posterna kanske. Kan vi lägga där, senaste posterna. Är det något annat vi ska ha? Sökrut är alltid bra. Och jag kan då skriva sök på den där först. Jag kan nu ta och förminska ner de här. Och som ni ser så kan vi då enkelt byta plats på var någonstans de här rutorna ska befinna sig på webbsidan genom att bara drag and droppa. Nu har jag lagt till en kalender, senaste posterna och en sökfunktion. Vi kan väl se hur sidan ser ut nu. På ett jätteenkelt sätt så fick jag då in alla de här sakerna då och det kanske inte är övervackert så att säga, men vi ska bara förklara, vi ska inte hålla på och stilmala hela dagen riktigt. Men på det där sättet så kan vi då göra, om jag vill ha en Twitter-visare så kan vi då ta och trycka på plugins, leta efter ett plugin som visar Twitter. Jag vet att det finns en som heter Wicket Twitter Widget som är ganska trevlig. Så vi tar väl och laddar hem den där och aktiverar det pluginet. Beger oss till vår appearance och widgets. Nu ska vi då här ha en Twitter-visare så vi kan väl dra in Twitter-visaren och släppa där. Ge den ett namn, usernamet på Twitter, vi kan väl ta mig. Visa fem stycken tweets och en save på den där och titta hur sidan ser ut nu. Och här har vi då mina fem senaste tweets. Det här är ju som bekant inte vackert. Det var inte det som var målet heller. Det som var målet var att visa att hur vi på relativt kort tid kan ta oss från start till mål med att göra ett WordPress-tema. Och som ni har märkt så har vi faktiskt börjat verkligen från ruta 1 med vårt WordPress-tema. Vi har verkligen inte utgått ifrån någon färdig funktionalitet. Vi har skrivit alla taggar själva och det vi har må hända inte är vackert, men det tar ju bara lite tid som sagt, sen blir det vackert. Det var det här exakt jag ville åstadkomma och tackar för uppmärksamheten.